Välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på Janssons frestelse. Ett måste på julbordet. Det finns ju ungefär 30-40 000 recept där ute. Toklassiska. Jag kommer göra det här receptet lite smidigare. Och Mannerström, ser du det här? Lova inte skrika. Utan lyssna och lär och försök förstå hur jag gör det. Jag kommer börja med löken direkt. Ja, jag har ju alla de klassiska ingredienserna som en Jansson ska ha. Jag har ju gul lök, jag har ju potatis. Fast potatis. Väldigt viktigt med fast potatis. Ströbröd, och det är smör som jag ska stå och steka löken i, eller svetta. Och det är självklart då anchovis, och det är grädde och lite mjölk. Så att det är tillvägagångssättet som är lite annorlunda, och jag ska berätta varför sen när jag kommer dit. Löken är ju i stekpannan med smör. Det bara svettas, har det mysigt. Den ska bli riktigt mjuk, väldigt viktigt. Sen har jag grädde och mjölk i kastrull. Och det ska bara koka upp, och så ska vi i potatisen där sen. Och när det kommer potatisen, förstår ni, så finns det ju... Det kan man ju säga att det är ju hjälten i Janssons frestelse är ju potatisen och anchovisen och ja, allt annat också. Men det finns några regler här som är otroligt viktiga. Det är att potatisen måste vara fast. Då blir Jansson mycket krämigare och härligare. Har man mjöl i potatis, då blir det så här vattnig och geggig, och potatisen bara försvinner iväg. Ja, formen är också otroligt viktig. Cirka 4 mm stavar. Väldigt viktigt. Och ja, skiljer det någon, så här, någon 0,1 mm, okej. Okay. Men vissa vill ha jättetjocka, och det vill inte jag. Men 4 mm, kom ihåg det. Det är en riktlinje. Också väldigt viktigt att tänka på. När du skär potatisen i stavar, den får inte ligga i vatten. För att då drar den ut stärkelsen. Och stärkelsen vill du ha i Jansson så det blir krämig och härlig. Normalt sett så lägger man ju den här råa potatisen då i formen och blandar upp allting. Och sen in i ugnen, och så är det klart. Men... vi gör det här steget lite vassare. Vad som är så otroligt bra med det här är att vi kokar upp potatisen med grädde och mjölk. Det är för att kontrollera sältan. Då kan vi salta upp den exakt så som vi vill ha det, med ansjovisspad och salt. För hur många gånger har man ätit en Jansson som är översaltad eller undersaltad? Det är därför vi gör så här. Nu ska låta koka här i ett par minuter så att potatisen blir pyttelite mjuk och det blir lite krämigt. Sen ska vi smaksätta det här då med salt och ansjovisspad. Och då är tipset att börja med ansjovisspadet, för det är ju ganska salt. Och sen kan man tillsätta lite mer salt. Men då har vi järnkoll på en Jansson, och den kommer bli superbra. Sen ska du egentligen bara varva allt det här i en form då med löken och ansjovisfilierna. Så gå på med ströbröd sen och gratinera ugnen. Mm. Lite mer salt bara. Jag har varvat potatis, lök, ansjovis. Viktigt att trycka ner ansjovisen i det sista lagret här så att inte den blir torr och bränd. Nu ska jag bara sikta över ströbröd här, och så kör vi in det i ugnen på cirka... nej, inte cirka, utan vi kör in det på 175 grader, och det kommer ta mellan 35 och 45 minuter. Där får man ha koll. Jansson är helt klar. Glöm inte bort nu att den är lite godare dagen efter. Och till julbordet behövs ju självklart sill. Gå in på kök.se och se ett klipp där jag lagar den absolut godaste julsillen. Lycka till! Ha det bra! Hej då!